Hummer. Duktig allihop, det är hummer. Ridebäls. Detta är hummer. Duktig allihop. Stora cykliden. Ja, duktig allihop, det är stora cykliden. Detta är stora cykliden. Duktig vågar. Jokkmokk. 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 Duktig hund i Jokkmokk. Detta är Jokkmokk. Duktig allihop. Besserwissern. Duktig hund i Besserwissern. Redebäls. Goa golden doodle. Detta är Besserwissern. Duktig hund. Stumpan. Duktig allihop, stumpan. Redig bebis. Detta är stumpan. Redig hund. Försvar. Försvar. Duktig allihop. Försvar. Redig bebis. Detta är försvar. Duktig hund. Baker. Baker. Duktig allihop. Baker. Redig bebis. Detta är Baker. Duktig hund. Mullvaden. Duktig allihop. Mullvaden. Redig bebis. Detta är mullvaden. Duktig hund. Tvåhövdad. Tvåhövdad. Duktig allihop. Tvåhövdad. Redig bebis. Duktig hund. Detta är tvåhövdad. Allihop. Pås. Redig bebis, det är pås. Duktig hund. Detta är pås.